Hallå, öppna! Det är upptaget! Ja, men jag håller på att mensa på mig, jag måste byta tampong. Jag kan flytta på dig, jag måste på toa. Ja, men jag med, jag håller på att öppna dörren. Jag tror att jag har gått och blivit magsjuk. Nej. Va? Ja, jag kan som inte sluta kräkas. Jag har suttit en halvtimme nu och bara spytt. Nej, men så kan du inte göra. Men vadå, du kanske bara mådde illa från maten eller någonting som vi åt eller någonting. Alltså... Ja, oh, ni hör ju själva. Nej. Oj. Hur länge har du mått så här då? Ja, flera avsnitt eller flera timmar. Nej, men älskade vän, oj. Kan vi göra någonting? Hallå? Ja, det är om ni har tid att köpa lite chips eller något. Lite chips? Va? Va? Chips? Mår du inte illa? Jo, men det kan nog vara bra att få något lite dill. Liksom, du stillnar av. Dill? Vad ska du ha det? Nej. Men nu kommer det inte ens någonting. Nej, nu är det bara galla kvar. Vill du ha lite dipp också till, eller? Ja, jättegärna, tack. Mm, lite glass. Det är ingen som vill ha chips och dipp när man är sjuk. Öppna dörren! Kan du öppna? Ja, men hörni, nu kan inte jag prata med, för nu börjar det bli spännande. Nu öppnar du dörren! Jo, men jag kommer bli frisk. Ja, bra, Linda. Ja. Initiativförmåga. Ha! Nej, men vad gör låt du? Låt mig vara. Så jävla självis. Här håller man på att blöda i på morgonen, alla är stressade. Gud, vad lågt. Tänkte att jag skulle läka och då behövde jag lite underhållning. Underhållning? Ja, det är tack snälla. Nej men... Åh, vad dåligt. Kan jag byta? Ja. Den står här inne. Oh, det är Desperate Housewives. Gud. Jag har inte sett den sången. Nej, men gud vad spännande. Ja, men gud vad roligt. Vadå? Not so big. Just convince him that he's making a big mistake. Gud, de var skit, ja. Tack så mycket för att ni kollat på det här klippet. Ni får hemskt gärna lyssna på vår podcast 22 kvadrat i P3. Ha det så bra. Godnatt.